Hej hej och välkomna till min kanal, det är jag som är Largo Please. Idag ska vi fortsätta lite med Sim Airport. Jag startar upp det nu och det har kommit en patch. Och det första jag ser är att vi har ett bekymmer. Nu är det väldigt lite ljud jag känner. Ja, vi får se vad som dyker upp. De har lagt in lite nya grejer. Bland annat har de bytt zoner här. Så man har då damtoalett och herrtoalett. Och det ställer till ett bekymmer som vi har här då. Vi är så här att... innan vi hinner fixa det här. Då har vi ingen zon där. Och ingen zon där. Och så får det väl vara damtoalett där. Och så får det vara herrtoalett där så länge. För att... tydligen så kan man inte dela längre. Nej. Kanske hade varit bättre om jag hade haft bås här. Men det är ett senare bekymmer. Så det får vi bemöta ganska så snart. Nu ska nog reda sig. Nåväl, vart var vi nu då? Jo, det vi höll på att jobba på är att vi vill få upp pricing. För att då kan vi dra upp priserna och det har vi inte råd med. Så vi ska spida på här lite för att då börjar det komma in lite pengar alldeles strax. För att här på morgonkvisten, jag måste kolla mitt schema här också, hur ser det ut? Ja just det, så småningom är jag på fyra, vid fyrhugget. Så börjar folk komma in, titta här kommer de glada kämparna och börjar checka in. Och ska vi tydligen betala lön och skit, men det är sånt man får leva med. Så då är det då första flygplanet så här på morgonkvisten som kommer in. Och det är en Boeing som kommer in med 180 och max 250. Det är inte nödvändigtvis så att det är 180 resenärer med. Men det är vårt maxantal. Så då vet vi vart vi ligger till med det här. Just det, det stora projektet vi har är att vi ska försöka bygga ut vår flygplats lite för att få ett bättre flyt. Exakt hur det ska gå till, det vet jag inte ännu. Men det ska nog lösa sig, nu kan vi sänka hastigheten. 1, 4, 10. Och jösses, de har ändrat dem också. Innan var det väl 1, 3, 5 va? Kan hända att ettan är väldigt mycket långsammare. Det vet jag inte, vi sätter den på 4 gånger speed. Vi får väl vänja oss, helt enkelt. Här ute verkar ju allting fungera, typ. Så det är ju bra. Så vi behöver få in lite pengar nu. Det är det första målet, för då kan vi även bygga ut vår security som är inte så stabil. Kan man väl säga. Men först behöver vi få in pengarna. Kan vi starta researchen? Vad kostar den? Den kostar... Den är ju på gång. Då så, den är betald för. Ja men då så. Då är den på gång. Så det är ju en viktig seger att ha den igång. Så då kan vi börja fundera på hur vi ska hantera vårat toabekymmer. Det hade ju varit bra att ha haft det här området i det. Men det kommer ju inte hända. Av det enkla skälet att... det inte går längre, för att jag har byggt kontor där och de ska vara där. Och bara glada bagagevagnen har vi där, jajamensan, jättefint. Och här borta, de här är igång. Och jag har inte läst den här patchen-noteringen än, utan vi får se vad som händer med det. Det löser sig alltid. Okej, så pengarna, vi drar upp farten här, vi behöver få in lite pengar så att vi kan börja bygga ut här. Ju förr, dess bättre, så kommer vi väl säga. Vi drar igenom en dag lite snabbt och ser hur det tar sig. För det vet jag inte riktigt. De är gnälliga. Det kan ju de roa sig med att vara. Det här toabekymret stör mig. Nåväl. Det ska nog lösa sig med tiden. Flygplanen faller iväg. Hur gick det för det? Vi hade åkt redan, ja. Det verkar inte vara jättemånga arga i alla fall, så det är positivt. Så fort vi har den här färdig, våran research, då ska vi nämligen banka in lite högre kostnader för skit för flygplanen som kommer in här och säga ge oss pengar. Och då kommer de ge oss pengar. Nu ska vi se, nu har vi ett flygplan här. Robotrisser, alla var ombord. Vad trevligt. Det vi kan börja planera för är dock hur vi ska bygga ut lite. Och jag tänker som så. För då är det fina här i spelet att man kan göra en planering. Och då kan man få en taxiway man väldigt gärna vill, eller vit, eller gul, eller magnetisk, eller cyan. Och då tänker jag som så här, att här ska vi ha en utgång, djup, någonting i den här stilen. Typ. För jag vill gärna ha ner den, kanske inte hela vägen ner dit, för det blir jävligt dyrt. Skulle vi kunna dra den här? Fast jag kanske vill ha lite security. Och annan skit i det här området. Det kan vara så. Så jag funderar på någonting i den här stilen. Typ ner dit. Och sen går den tre bred,
typ hit. Någonstans. Och här någonstans bygger man en. Något åt det hållet. Det är inte jämnt än. Sådär. Något sånt där är tanken då. För då kommer de gå ut där och plocka upp sin skit här nere. Och så åker de därifrån och så blir jag med dem. Jättebra. Men problemet med det är att det här kommer kosta oss alla pengar vi har. Och även alla pengar vi inte har ännu. Det är lite av ett bekymmer, kan jag erkänna. Och det var det vi pratade om förra videon, om man bara skulle ta som exempel. Vi vill bygga typ bara den här vägen. Vilket vi i och för sig skulle kunna börja med om vi har råd. Nej, inte den. Bara den här kostar 64 000. Och sen kostar den här 55 000. Och då är vi uppe i över 100 000 redan där. Och där har vi 100 000 till. Så att det kommer kosta oss ap mycket. Därav är det väldigt viktigt att vi behöver få in de här pengarna. Men nu är pricing färdigt. Och det vi kan göra med pricing då, det är att vi går in på, ja, ni gissade rätt, pricing. För då kan vi se att, ja, vi får $400 för varje gång de använder våran bana. Och då har vi sagt, nej, vi får $1000 för det, säger vi. Och vi får $10 för varje person som flyger med. Då säger vi, nej, vi ska ha $50. Och jag tror att det kommer funka alldeles utmärkt. Och då har vi helt plötsligt gått från typ inga pengar till 180 000 per dag. I bästa världar. Och det kommer hjälpa till väldigt mycket med vår ekonomi. Och nu kan vi dra på det här i hög hastighet. Vi kommer inte... Flygplatsen som just nu fungerar som den ska. Vad håller du på med? Varför lägger du något här? Och det vi också kan bara forska fram är banklån. För då kan vi låna in 100 000 och så kan vi få färdigt våran stackars... byggnad här, men det kommer ta lite tag, men det gör ingenting. Så under tiden kan vi fundera på hur vi ska kunna hantera badrummen. Det verkar fungera konstigt nog. Och hur det går till vet ingen. Men så länge det funkar så är jag nöjd. Och jag tror det här blir en någorlunda bra planering här nere. Det kan hända att vi vill ha lite annat om vi kollar på typ storlekar på dörrar och liknande. The door. Så kanske vi vill ha en sliding door och den är 2. Men vill du ha en 3 tjock dörr? Men den är 4. Den är... 2. Det var lite av ett problem. Men det var så här att man... Ups. Det är inte zon. Det är planering vi ska hålla på med. Vi gör den här en rad till där. Och så gör vi den här en rad till där. Så kommer det bli skitbra. Och det är mer rent estetiskt för att jag ska känna mig nöjd. Och under tiden medan de håller på och grejar och donar här så kan vi faktiskt börja se åt våra arbetare att börja snickra på den här. För att det är lika bra. Vi har inget bättre för oss just nu. Och förhoppningsvis kan vi få ordning på det här någorlunda prydligt. Så bygg det här. Ner dit 60 000. Vi kanske ska nöja oss med dit. Av det skälet att vi behöver pengar för att typ göra annat också, som att betala löner och skit, för tydligen ska folk ha pengar. Folk är kräsna. Det här kommer bli smalare än jag hade tänkt mig, kan jag ju känna. Det var inte så smidigt. Men det ska nog lösa sig, tänker jag mig, ändå. Och då kan vi även rensa upp den där gången, tack. Fråga om vi ska gjort den här bredare. För den här blir ju skitsmal. Det är nästan så att vi skulle behöva ha den en bredare, va? För att jag vill ha två bredd här. Den här soffan får tas... Fast det gör ingenting. Vänta, nu har Manuel tänkt här. Om man gör ett steg bredare, gå och bygg där. Gör ett jobb. Gubbar, the delivery guys, snickeriet. Charles Henry. Sådär, för då kan vi nämligen göra den 2 bred, för då blir den ändå bra. Det här kommer gå. Det var skönt. Och nu kommer vi då även kunna fortsätta med, för nu kommer vi få pengar ordentligt. Hur går det med våran förbannade, vårt banklån? För så fort vi kan göra det, då kan vi bara casha in. Oh yes. Och rulla oss i pengar. Och nu har vi en hel dag här, det var våra högre priser. Och det kommer resultera i att pengarna rullar in på en helt annan nivå. Och där är på 67%.
Och vi kan se den nu, 13 000 har vi helt plötsligt från ingenstans. Och nu flyger flygplan här och ni ska lasta in här, 96 pers. Oh yes, pengar, pengar, pengar. Nu har vi 24 000, kan vi fortsätta bygga ut här. Då borde den kunna gå hela vägen ner, va? Vi drar den dit. Bygg. Så får vi en lite mer stabil grund att jobba med här. Problemet som uppstår här känner jag att vi kommer få en osäker zon. Men det jag är ute efter egentligen, det är att jag vill få bort det här bagagerummet. Ha det här nere. De går ut där, vi slipper dem. Och den här behöver jag gå ut en rad till här känner jag. Det ska bli bra där. Nu går jag ut hela vägen dit. Det ska nog lösa sig. Och när de är klara med det där så ska de även rensa upp hela den här väggen. Den ska bort. Så blir det här utmärkt. Så har de att göra. Och nu har vi 22 000 till. Så att pengarna, de rullar in rätt stabilt här. Nu bör banklånet vara klart då. 87%, inte än. Men det börjar likna någonting där. För då kan vi dra ner den hela vägen ner dit och bygga färdigt den där. För då har vi gjort den första viktiga starten på våran specialterminal här. Och så fort det är klart, då har vi något att arbeta med på riktigt här. Och under tiden så ska jag skita vart man tar banklån också. Det vet jag att det går. Det gör man nog här uppe. Det kan vi inte göra ännu. För att de är långsamma. Men snart. 99% av. Kom igen då. Där har vi 99. Och så kommer vi upp i 100. Kommer vi upp i 100. Sådär. Completed. Ja, då kan vi låna upp till 100 000 dollar. Då gör vi det. Vad kan man göra med 100 000 dollar? Jo, det ska jag förklara för er. Man kan bygga den där. Det är ett bra sätt att bli av med pengar. Men det gör ingenting. För att pengar är till för att användas. Och trots det så har vi ändå 44 000 kvar. Och då kan vi även ta... planeringen. Hela den här planeringen är i princip... Ups. Färdig. Upp. Så då behöver vi inte oroa oss för den mer. Och vi kommer även behöva rensa upp här inne. Vi vill inte ha det där. Vi vill inte ha det här. För det ser skit ut. Och det går inte att gå igenom det framförallt. För väggar är så. Och kan ni ta bort de sista? Nej. Ta bort dem. Så, tack. Här har ju någonting hänt. Varför blir det så här? Jättekonstigt. Nåja. Så får det vara. För att jag kan inte göra så mycket åt det. Under tiden ska vi också bygga en speciell grej som heter någonting. Den heter kanske Exit. Security Exit heter den. Då sätter vi en sån där och den fungerar som så att man kan, de kan gå ut ur den men de kan inte gå in genom den. För att det får de inte och det är tydligen allt som krävs i det här spelet. Här får ni inte gå, okej, okay, säger de då och så gör de inte det. Nu är folk gnälliga här, vad är det nu då? De behöver pengar. Men då får vi bygga en förbannad bankomat då. Här bygger en, där vi har ju en bankomat där. Ska vi behöva ha en här ute också? Sätter den där så länge, den kanske vi får ta bort sen men det blir bra. Tanken är då att hela det här området här känns som vi kommer kunna arbeta med, kan man bygga kaféer och toaletter och annat kul. Men nu börjar det likna någonting här, vi har 83 000 fortfarande att leka med. Frågan är hur det här kommer ta sig. Jag ska nog, ups, nu tabbade jag ut. Det var inte med flit kan jag lova. Men det vet du fasen om det märktes mycket för er. Så vi bygger den där. Hur kommer det se ut då? För det här är ett jädra meck att få det här snyggt. Kan jag lova. Kom igen nu. Gå och bygg med er. Det här blir inte så snyggt. Men det är så här att vi tar bort den där. Vi tar bort den där. Så bygger vi foundation där. Nej. Bygger foundation där. Foundation där. Nu helst. Så. Och då bör det här, nu ska vi kolla på zoner här. Reports, kan det vara det? Secure areas, japp, då funkar det. Den blockar av där. Perfekt. Då så. Då ska vi fortsätta med att bygga vårat område här. Får vi råd med hela skiten? Det har vi inte. Vi har råd med det där. Och det är en bra början. Så medan de bygger där så får vi dra in lite mer pengar. Och sen hip som happ så kommer vi vara klara med hela skiten. För just nu kan vi inte ta emot fler flygplan för vi behöver ett flygtorn. Jag vill få ordning på det här först. För så, tydligen så är det här bara att de står på marken och säger kom hit och landa mina damer och herrar för det kommer bli görbra. Och så gör de det.
nu kolla här vad de snickrar ihop härligheten. Och under tiden så kommer ett flög det sista flygplanet och drog in de sista stålarna. Det som jag har till vår nackdel är att det kostar oss 5000 per dag att ha det här lånet. Så det ska vi ta bort sen så småningom. Men man får ändå ta en sak i taget. Nu kan vi rensa upp det här. Och då gör vi det. Och så kan vi rensa upp det här. Och då gör vi det också. För att annars blir det här inget bra. Och här uppe verkar ändå allting flytta rätt så bra. Lustigt nog. Jag vet inte riktigt hur det går till. Men vem är jag att knälla? Och nu kommer nästa dag här och pengarna kommer rulla in. Och det kommer nog göra att vi kan bygga ut det sista. Och här verkar det. Om man går bort därifrån. Blup, och så går vi ner igen. Nej, det löser det inte. Kanske jämnar ut med tiden. Men däremot är vi så här att vi har snart byggt ut hela det här området. Och då kommer vi kunna flytta ner bagagevagnen. Eller bagagerullbandet ner hit. Och bli av med folk. Och så kan vi även flytta ner pickup-zonen ner hit sen. Så att den är nära och bra. Och då slipper vi ha en massa folk här i onödan. För det ser fult ut. Nu har vi 30 000. Jag tror inte det räcker det här området. Det räcker om man ska klara. Det är inte det vi ska göra. Vi ska bygga en foundation. 35 000 behöver vi. Och där höll vi på att göra fel kan jag lova. Men det gjorde vi inte. Och nu kommer det här flygplanet här och kommer lasta in människor. Så det skriker om det. Lasta in alla 141, tack. Och har de betalt redan? För det. Nej, det hade de inte. Nu gjorde de det. Eller någon betalade i alla fall. Då kan vi bygga ut här. I hela den här zonen. Och hipp som happ så har vi lyckats. Och nu är det dag här också. Nu kommer byggarbetarna här och ska snickra ihop det här. Golvet ser ju fruktansvärt ut, men det kan vi lösa vid ett senare tillfälle. Den här säkerhetszonen funkar typ. Kom hit och bygg, för nu kan vi äntligen få ordning på våran zon som inte kommer bli görsnygg. Men de snickrar och hamrar och har det så bra. Och då behöver vi rensa upp här inne. Typ så där. Och sen ska vi ha en dörr. Och det blev tydligen en liten dörr här nere i alla fall. Men så det blev ju bra. För jag har ju tänkt helt snett och vint. Men om man skulle göra allt det här bredare så hade det kostat fruktansvärda mängder slantar. Och det vill inte jag betala. Så där, och då har vi lyckats med det. Fantastiskt. Och då ska vi göra som så att vi ska ha baggage carousel heter den. Och den sätter vi. Jag vill ha den lite. Jag vill ha den neråt. Jag vill inte ha den neråt tydligen. För tänker vi kan ha en på den sidan. Sen kan vi så småningom ha en på andra sidan om det skulle behövas. Och sen så allt annat löser vi sen. Så vi sätter den där. Vi ska ha en dörr här nere också. Vi ska ha en dörr ut ur skiten. Och den kan vara stor. Den får sitta. Där ska den sitta. Så gå och bygg den. Och vi ska även bygga. Nu ska vi se. Då snackar vi utilities va? Och då är det den här som istället för att gå dit ska gå dit någonstans va? Och så drar vi den därifrån hela vägen. Nej, det skulle vi inte göra. Det var ett misstag. För att helt plötsligt var pengarna slut. För att tydligen var inte det här gratis heller. Men medan de bygger det där så hinner ju några flygplan komma in och ut. Och då kommer vi att bygga hela skiten. Och det här kommer bli, det här blir kalasbra. Det här har jag testat förut när jag testade själv lite det här spelet för att komma på hur det fungerade. Men det resulterar i, det är att vi kan få ordning på både det ena och andra problemet. Och nu ser vi redan nu att de tar den här vägen ut. Men då, sen går de upp hit för att plocka sina väskor. För att de är idioter, men det är också ett gäng som inte har några väskor med sig. Och de går dit, för de andra vill inte ge ut. Men då slipper vi i alla fall det problemet. Och då, nu behöver vi ha råd med det här va? Vart har vi om den? Utilities! Conveyor, bara boom. Hela vägen dit och hela vägen dit så den hänger ihop. Så bör det här fungera alldeles strax, för då kan vi ta bort den här. Och då här ser ni då hur min tanke är att det här ska fungera. Då ska vi kolla på zonen, vi ska ha pickup zone. Är inte drop off, utan det är så mycket som pickup som jag inte hittar. Baggage claiming, det här är en baggage claiming zone. Det vet vi ju. Inte där tydligen. Nej. Skit i det då. Ah, ja. Så kan det vara ibland. Men vart i all sin dag. Där är pickups. Måste vi rensa upp den här. Då pausar vi. Vi rensar upp den här zonen. Och sen tar vi och flyttar ner den till. Vart tog den vägen nu då? Hur svårt ska det vara att hitta det här? Där hade vi den.
sätter vi den här nere. Så att folk helt enkelt plockas upp där nere istället för där uppe. Och nu ska vi se. Nu hänger den här ihop, va? Is functional. Och då tänker jag som så här. Då kan vi ta bort den där. Och sen ska vi ner under marken igen. Och rensa upp lite här. Hela den där skiten kan vi ta bort då. För jag gillar inte att ta saker som finns. Och sen kan vi även ta bort den här zonen. Det här är ingen zon längre. Och titta nu. Nu har vi någonting som fungerar här. Och det här har ju varit ett av målen jag haft nu ett tag, att man ska kunna få bort skiten så att inte allting händer här. För det som vi kan göra här uppe nu, det är att min tanke är att vi ska bygga rakt över där på något sätt, ungefär så. Ska vi bygga en säkerhetszon som är större än liten, så vi inte behöver oroa oss för det mer. För att sedan kunna utveckla vår flygplats och få till fler fina... Gator, det är det första projektet vi har. Och även få till annat gott. Men nu har vi i alla fall en zon här som fungerar. Du kan slänga in här nere, det kanske var en ATM. Nej, en. Så var det inte så. Slänger in en bankomat här. Vi slänger in vending, så har vi food vending. Och nu när de ska in till stan, sen kanske de vill sitta och lyssna på en freestyle. Och oj, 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 nu zoomar vi mycket här. Och här har vi då den nya zonen. Och den ser alldeles utmärkt ut. Så att, ja, jag är inte helt missnöjd med det här bygget, även om det kostade vår själ i princip. Så det vi då kan börja göra är att vi kan börja utveckla våran zon någonting sånt här, hade jag tänkt. För att kunna få det här lite bättre. Och nu kommer vi få problem med security här, men det kan vi lösa så länge. Utan problem. Oj vad de bygger. För att så fort den här zonen är klar så kan vi utvidga våran security. Vart har vi den då? Där har vi den. Så att den blir snygg och prydlig och hipp som happ. Där är någonting. Varför är det något där? Upp. Ta bort den. Så har vi helt plötsligt ett mycket mer fungerande system. Så... ja, jag tror att det får bli allt för den här videon. Det blev inte så mycket om flygplanen, det blev mer om vårt nya bagagerum här nere. Som ändå blev helt okej. Okay. Det heter Bag 2 av något skäl. Det var väl för att vi hade den första här uppe och sen ville den inte byta namn. Nåväl, tack så mycket för att ni har kollat på den här videon i alla fall. Glöm nu inte prenumerera om ni inte redan gör det och lämna en tumme upp. Så ses vi i nästa video. Tack så mycket och hej då!